Ja, det är Valle. Ja, visst, ögonblick. Maria! Det är till dig! Maria! Maria Andersson? Ja. Ja visst. Ja, det går bra. Och då säger vi så då. Ja, tack så mycket. Hej då. Behöver din hjälp? Du tänker alltså försöka lura till dig ett jobb på kvinnokvoten. Du tänker sno arbetet från en kvinna. Som har snott det från en man. Ja, i mitt namn. Just det. Du har inga pengar. Du käkar vita bönor och nudlar och du är 34 år och kör med kontantkortstelefon. Det är du och tonåringarna och heroinisterna som gör det. Försöker du köpa mig, Valle? Försöker du? Förutom allt det här som du sa så ska jag ta med fan ha en årsprenumeration på DN. Deal. Söker ett jobb där.